Resan fortsätter och vi flyger över Himalaya just nu. Här på höger sida ser vi då världens högsta berg, Mount Everest, med sina 8850 meter över havet. Bergstopparna sticker upp genom molnen. Resan går sydvästerut ut över Tibet och in i Nepal, söder om Mount Everest. Och då går vi inför landningen i Kathmandu. Flygplatsen ligger nära in på Kathmandu. Visumet får man på flygplats mot 25 amerikanska dollar och proceduren gick mycket snabbt. Hello Nepal! Welcome Nepal. Thank you, thank you. På flygplatsen fixade jag ett hotell där taxin som ingår i hotellpriset kör mig dit. Första anblicken på Kathmandu får en att tänka på jaha, ett till Indien, med stök och mycket folk överallt. Kathmandu är Nepals huvudstad med 800 000 invånare. Totalt har Nepal 28 miljoner invånare. Kathmandu ligger på bara 1325 meters höjd och det känns direkt dels på värmen och behagligare andningshöjd. Här har vi då hotellet som ligger i ett område med smala gränder. Och in till hotellet hittar jag en trevlig bar att äta lunchen på. Thank you. Lunch med kaffe går på 1075 och valutan här heter nepalesiska rupies. Och 1000 rupies är 114 svenska kronor. Och efter lunchen får jag på tur runt stan. Hello Nepal! Hello, namaste. Hello! How are you? I'm fine, how are you? Fine. Yes. Man märker snabbt att människorna här är mycket öppnare och mer serviceinriktade än i Tibet. Kathmandu grundades år 723 och var ett självständigt kungadöme fram till 1769. Då Shah-dynastin erövrade staden och slog samman den med två andra stadsstaterna i Kathmandu-dalen. Staden var i flera århundraden isolerad från omvärlden och öppnades inte för utländskt bistånd. It's a very big city. Yeah, this Darbari Square. Yeah. This side Darbari Square. Okay. Här på höger sida har vi Durbar Square med Hanuman Docka. Hanuman Docka är ett komplex av strukturer med det kungliga palatset av alla kungarna och även av Shah-dynastin. Det är fördelat på ett 5 hektar stort område. Den östra flygeln med 10 gårdar är den äldsta delen, daterat till mitten av 1600-talet. Det är fördelat på ett 5 hektar stort område. Den östra flygeln med 10 gårdar är den äldsta delen, daterat till mitten av 1600-talet. Durbar Square är en plats med palats. Det finns 3 bevarade Durbar Square i Kathmandu-dalen och den här ligger i Kathmandus gamla stad. Området utvidgades av kung Pratap Malla på 1700-talet med många tempel. Sundari Chowk och Mohab Chowk är i norra delen av slottet är båda stängda. Komplexet har 50 templen i 2 olika kvadratiska gårdar eller områden. Denna kvadratiska gård eller område heter Hanuman Docka. Kastamandap är en 3-våningar högt tempel förankrat guden Goraknath, som på sanskrit betyder herren som skyddar kor, som är en form av guden Shiva. Templet har en öppen bottenvåning och byggdes på 1600-talet i pagoda-stil. Den sägs vara en av de äldsta träbyggnaderna i världen.
Legenden säger att templets träkonstruktion och allt trä i byggnaden kommer från ett enda träd som växte just på denna plats där templet är byggd. Det sägs att man sökte byggmaterial för tempelbygget och då sänktes en välsignelse som fick ett enormt träd att växa på denna plats, som gav så mycket trä att templet byggdes av detta enda träd. En gång om året utför man en stor ceremoni i templet, då folk samlas runt templet för att stanna uppe hela natten. Templet Marjudega är från 1600-talet och står på en grund med 9 trappsteg stenblock. Garud-statyn med Bimalesvor-templet i bakgrunden. Shiva Parvati-templet är byggt på 3-stegsplattform av tegelstenar. De 2 träfigurerna föreställer Mahadev och Parvati som ser ut över området från fönstret. Namnet Kathmandu är ett derivat av templets namn Kastamandap. Kung Pratap Mallas kolumn står på gården framför Tegutalle-templet. Tegutalle-templet är en del av det gamla palatset som dominerat synen på slottets torg. Den mystiska gudinnan från Mallakungens tid. Liksom i Indien finns dessa färgglada klädda herrar som kallas för sadhu. I hinduismen är en sadhu en gemensam benämning på en mystiker, en asket och en utövare av yoga. En sadhus enda uppgift är att nå den 4:e och sista hinduiska målet i livet, moksha, vilket är befrielse, genom meditation och kontemplation av Brahman. Sadhus bär ofta ockrafärgade kläder som symboliserar avsägelse. Sadhu är också ett sanskrit och pali-term som används som ett utrop för något bra gjort. Enligt sanskrit betyder sadhus en som valt att leva ett liv utöver eller i utkanten av samhället för att fokusera på sina egna andliga praxis. Och sadhus betyder också att nå ett mål eller vinna makt. Många byggnader har vackra dekorationer och figurer. Då drar vi vidare och lämnar de gamla delarna som är kända för sina buddhistiska tempel och palats, varav många härstammar från 1600-talet, även om flera förstörts av jordbävningar. Ja, buddhististupa. Det är trångt ibland så motorcykeln kör med däcket mot bilens framskärm och det blir diskussion om vem som gjorde fel. Då kommer vi till Bodhanath-templet som är en av de heligaste buddhistiska platser i Nepal. Templet ligger 11 kilometer från centrum av Kathmandu. Stupan är en av de största sfäriska stupas i Nepal och den är en av de största i världen. Inflödet av stora mängder av tibetanska flyktingar från Kina har uppfört över 50 tibetanska kloster runt Bodhanath. Stupan ligger på den gamla handelsvägen från Tibet som kommer in i Kathmandudalen i nordöstra hörnet. Tibetanska köpmän har under vandringen vilat och utfört sina böner här i många århundraden. När flyktingarna kom in i Nepal från Tibet på 1950-talet beslutade många att bo runt Bodhanath. I stupan sägs Kasyapas rester vara begravda, som ärevördigas både av buddhister och hinduer. Uppe på stupan vakar Buddhas ögon över området. Mani
Buddhisterna snurrar på bönehjulen samtidigt som de ber och läser sina böneremsor. Här är en av många buddhistiska kloster och Dalai Lama är även i Nepal den högste andliga ledaren. Man kan gå upp på stupan för att rulla på bönehjulen och avlägga sina böner. Bodhanath grundades av den nepalesiska kungen Sivadeva på 600-talet. Den tibetanske kejsaren Trisong Detsen förknippas också med byggandet av Bodhanath-stupan. Pilgrimerna vandrar runt stupan varv efter varv för att fullfölja sina ansträngningar mot bättre karma. Då drar vi vidare igen till nästa ställe innan dagen tar slut. Ja, nepalerna är helt levrade och förklarar hur man inte ska göra. That's true. Blame only 1 minute for sex. You are busy. Bensinen här kostar 80 rupis per liter eller 9 svenska kronor. En ingenjör i Kathmandu tjänar cirka 40 000 rupis, vilket motsvarar 4 500 svenska kronor per månad. Att hyra en etta i de sämre kvarteren går på cirka 6 000 rupis eller 700 kronor per månad. Då tillkommer kostnader för el och vatten. Med el och vatten hamnar man på det dubbla. Då kommer vi till nästa tempel som heter Swayambunat. Den kallas också för aptemplet på grund av att det finns mycket heliga apor här. Templet är en forntida religiös komplex uppe på en kulle väster om Kathmandu. Det tibetanska namnet på platsen betyder många träd, för de många arter av träd som finns på kullen. För den buddhistiska mytologiska historia och ursprung intar templet en central position och är förmodligen det mest heliga bland buddhistiska pilgrimsfärder för tibetaner och anhängare av tibetansk buddhism. Aptemplet består av en stupa och mängd olika helgedomar och tempel. En del går tillbaka till Lisavi-perioden. På senare tid har det tillkommit tibetanska kloster, museer och bibliotek. Som namnet förtäljer så finns det mycket apor här. Efter att ha gått upp för trappstegen kommer man upp på översta höjden, som är den viktigaste plattform i templet. På stupan finns målade Buddhas ögon och ögonbryn. Mellan dem finns det något målat som ser ut som näsan, men är den nepalesiska symbolen för enhet. Swayambunat är en viktig plats för buddhister i många skolor och är också vördad. Swayambunat är också bland de äldsta religiösa platser i Nepal. Den grundades på 400-talet av kung Manadevas farfars far. En skadad sten hittades på platsen med inskrift som bekräftar att kung Manadeva beställt arbetet som utfördes på 600-talet. Uppe på platån finns flertalet kloster och stupas. Det sägs även att det var kejsaren Ashoka som byggde ett tempel på kullen 300 år före Kristus som förstördes senare. Även om en anläggning anses buddhistiska är den plats vördad av både buddhister och hinduer. Många hinduiska anhängare är kända för att ha gett sin hyllning till templet.
Det är 365 trappsteg ut till platån. Härifrån har man fin utsikt över Kathmandu. Stupan totalrenoverades och slutfördes i år, som var sin första större renovering på 90 år och nästan 1500 år sedan det byggdes. Kupolen förgylldes på nytt med 20 kilo guld. Renoveringen har finansierats av det tibetanska meditationscenter i Kalifornien. Buddhas ögon sägs vaka över Kathmandu-dalen och stan. I skymningen kör vi tillbaka till Kathmandu. En middag här går loss på 65 kronor inklusive en öl. Klockan 10 på kvällen blir det mörk för då slår man av strömmen. Hotellet är enkelt men billigt var det, 160 kronor per natt. Och det har varit svårt att sova på grund av värmen. Varken takfläkten eller luftkonditioneringen fungerar. Ärret i pannan efter skoterolyckan i april förbryllar många på resan. I Tibet fick man frysa om nätterna och här får man svettas. Så här ser en nepalesisk kalender ut. Månaderna bryts mitt i månaden. Nästa dag gick jag till receptionen för att byta hotell för att man inte kan sova i hettan. Ja, då började faktiskt både takfläkten och luftkonditionering att fungera. Efter frukosten bär det iväg igen och denna gång österut. Hello Nepal, hello Kathmandu. Hello. You know where we're going? Where to go? I don't know. I hope you know. We see. Den här chauffören kunde inte någon engelska, men förhoppningsvis har han fått direktiv vart vi är på väg. They stop you when they need money. Nepal enades 1768. Staten var avhängig Kina fram till 1912. Landets utrikespolitik bestämdes länge av Storbritannien och Indien. Mellan 1846 och 1951 var den mäktiga Rana-släkten som hade makten i landet. Kungen var fråntagen politisk makt. Rana-familjen härskade genom att göra premiärministertiteln ärftlig. Det har varit oroligt i Nepal flertalet gånger med konflikter mellan monarkin och gerillan. Kung Birendra tvingades att införa parlamentarisk demokrati i landet efter en omfattande folklig resning 1990. De politiska förändringarna var dock bara märkbara i huvudstaden. Åren 1996 till 2006 bedrev maoistgerillan en väpnad kampanj i Nepal som slutade med att monarkin avskaffades. En ny konstitution antog och parlament valdes 2008. Striden har kostat minst 12 500 människoliv och även tvingat 2 miljoner nepaleser i landsflykt, varav de flesta befinner sig i Indien, medan 200 000 människor lever som flyktingar inom Nepals gränser. År 2001 anstiftade kronprins Dipendra ett blodbad i det kungliga palatset.
Kronprinsen sköt och dödade kung Birendra och 8 andra medlemmar av den nepalesiska kungafamiljen. Kronprinsens farbror Gyanendra, som inte var i platset vid attentatet, övertog tronen samma år i juni. År 2005 ingick maoisterna och en allians av 7 politiska partier i en överenskommelse. Och 2008 avskaffades monarkin och demokratisk förbundsrepublik infördes. Nepals parlament består av 601 valda ledamöter. Och här gör vi ett stopp för att se på när det skördar. Yes. Hello. Yes. You speak very good, very well Nepalese. You want to see? Okay. Good. Okay, thank you. You go to Kathmandu now? Not Kathmandu. No. Folket är väldigt öppna och trevliga. Det är lätt att komma i kontakt med. Då fortsätter vi igen och nu börjar vi slingra oss upp för berget. Av landets sammanlagda yta är 20% uppodlingsbart. Erosion på grund av rovdrift av skogarna är ett ökande miljöproblem. Nepal har 5 klimatzoner beroende på höjd över havet. Klimatzonerna varierar från subtropisk till subarktisk. Monsunen påverkar landet och mellan 60-80% av nederbörden kommer under monsuntiden. Nepal är ett av världens fattigaste länder och ungefär hälften av befolkningen kan räknas som definitionsmässigt fattig. Huvudnäringen är jordbruk med 80% av arbetskraften och 41% av BNP. 80% av exportintäkterna kommer från textilier och mattor. Nepal hade 2005 en BNP per capita på 1400 US-dollar som kan jämföras med Sveriges 29 800, vilket motsvarar 5% av Sveriges BNP. Utländskt bistånd står för 60% av Nepals kostnader för ekonomisk utveckling och för 28% av den totala statsbudgeten. Och vägen slingrar sig högre och högre uppåt. Man får betala för att köra upp, men det är inte dyrt, endast cirka 2 kronor. Och folk bor på sluttningen efter vägen. Faktiskt så har de tallskog på den här höjden. Vi är troligen på mellan 1500 till 2000 meters höjd nu. Nepal har 3 större befolkningsgrupper, indonepaleser, tibetonepaleser och en urbefolkning bestående av nevar, bote, rai, limbu och sherpa. Språket är nepali, ett indoeuropeiskt språk som skrivs med det vanligaste indiska alfabetet som talas av nära 60% av befolkningen och totalt 40 språk och dialekter. Den nepalesiska hinduismen som är statsreligion är uppblandad med buddhism betydligt mer än i andra hinduistiska områden i världen. 89,5% av befolkningen räknar sig som hinduer, medan 5,3% är buddhister och 2,7% är muslimer. Det är svårt att omköra på vägen då den är slingrig och smal. Då är vi uppe och här finns en restaurang där jag intar lunchen.
Det finns en hel del bebyggelse här och vid klart väder ser man Mount Everest härifrån. På sluttningarna har man anordnat terrassodlingar som vattnar automatiskt nästa nivå nedanför ända ner till dalbotten. På båda sidor av sluttningarna är det odlingar och jordbruket är ju Nepals viktigaste näring. Registreringsplåtarna är i nepalisk skrift, vilket gör dem svårlästa för oss. Då tar vi vägen tillbaks för att återvända till Kathmandu. Vägarbetena görs manuellt med spade och skottkärra. Man tröskar säden genom att bre ut den på vägen och låta bilarna sköta om tröskningen genom att köra över dem. Alla trycker på från alla håll. Tillbaks i Kathmandu och i det område som kallas för Tamel. Demokratiska förbundsrepubliken Nepal är en republik på Himalayas sydsluttning mellan Kina i norr och Indien i öst, väster och söder. Landet är från väst till öst cirka 800 kilometer och från norr till söder cirka 145 kilometer. Landet var till och med 2006 det enda staten i världen som hade hinduism som statsreligion. Tamel är ett populärt turistmål och har varit centrum för turistnäringen i Kathmandu i över 2 decennier. Även om Tamel har kallats gettot av vissa. De flesta lågbudgetresenärer anser dock att det är en turistparadis. Ja, man blir nästan på en gång väldigt förtjust i området och Kathmandu. Här i Tamel får man en wow-upplevelse. Här finns massor av mysiga klädesplagg och mycket vandringsutrustning. Buddhas bevakande ögon finns på flera olika prylar. Området är mycket mysigt med smala gator fyllda med mycket trevliga butiker och restauranger. Nepals flagga är världens enda icke-rektangulära nationalflagga. Den antogs 1962. De 2 emblemen föreställer solen och månen, där månen i den övre delen står för huset och solen i den undre delen står för den del av Rana-dynastin som innehade premiärministerposterna. Hello Kathmandu, thank you very much. Yes, happy to see you. Nice to meet you. Nice to meet you. Yes. I området finns det mycket bra och mysiga restauranger, även om priserna tenderar att vara betydligt högre här än i icke-turistområden. CD-skivor och DVD är mycket billiga och går på cirka 17 kronor. Men de flesta är nog piratkopior. North Face byxor köper man för cirka 150 kronor. Durbar Square och Swayman Budan och Swayam Bunat är endast 10-30 minuters promenad från Tamel. Tamel har levande etnisk kultur som utövas av dess centrala befolkning, Newar-folket. Man har mycket färgglada klädesplagg med speciell design. Hello, Kathmandu. Hello. How are you? Fine.
Tamel fungerar också som bas före baslägret för bergsbestigare. Och här finns ett brett utbud av bergsklättringsredskap, butiker, utländsk valutaväxling, pubbar, klubbar och nattliv, tillsammans med många resor, lodger och värdshus. På barer och klubbar kan man uppleva Nepals folkmusik. Givetvis måste man testa en inhemsk Everest-öl. Och nu är elen avslagen igen för klockan har passerat 10. När mörkret faller blir man erbjuden allt från brudar till narkotika och då är det bäst att sticka direkt så man inte blir anklagad för att göra affärer med droger. Good morning. Good morning, Kathmandu. Also very good. Nästa morgon tar jag en taxi ut till flygplatsen och taxin går på drygt 30 kronor. Det blev bara 3 dagar i Nepal för jag återvände hit nästa år i september då jag och Pekka Hietala ska vandra till Mount Everest basläger. Försenade går vi ombord på Druckais Airbus som är enda flygbolaget som flyger till nästa mål.